Så. De sitter så här framför den. We are completely non-violent. We do not harm people or animals. Actually destroying our very own future. Sperrebåndene, så ber vi dere alle sammen pent nå om å bare trekke bak de sperrebåndene, siden det her skal være avsluttet nå, ok? Og da er de satt 5 minutter fra nå av. Ok. Ok, tusen takk. Ja, takk, takk. Det är nästan så vad Lundin Energy fick av norska staten nu, det hör till där också. Det var ju koldioxidneutral oljeborrproduktion. Jaha, just det. Så länge man räknar bort vad som hände med den sen så är det okej. Okay. Fick en utmärkelse precis. Ja, okej. Okay. Kan jag ligga eller vill du att jag sätter mig? Nej, det är bara att ligga, det går bra där. Ja. Tack. Då lägger jag den här i lomboka igen. Ja, tackar. Tack för ni är så lugna och professionella. Så här. Ja, se. Så. Så de kör in en röntgenkamera där. Ja, alltså är det röntgen? Det står XR, det är väl röntgen, är inte det? På glanarna. Eller? Kan det vara? Ja, precis. Det kan vara X-ray. Jag tänkte att det var Extinction Rebellion, att de hade en vettig... Både lim och aceton, men nej, det... Det var roligt om de gjorde en specialväska för Extinction. Du har fått in den båda vaccineringen. Jajamän. Ja, det är skönt. Det var så förlösande. Andra var jag glad för, men det kändes också som att fan, det är andra som borde ha den här innan jag får min andra. Men... Jo, visst är det. Ja. Ja, men de går ju varsamt iväg, jag får man säga. Ja, det är väldigt lugnt på finalen. Mm, faktiskt. You are not alone! You are not alone! You are not alone!